Idag så står jag här ute på föreningens skyttebana och prövar ytterligare ett vapen. Det här är Rugers klassiska 10-22 som i princip alla skyttar förr eller senare borde ha åtminstone bekantat sig med. Det är en av de klassiska 22-gevären, sägs vara ett 22-gevär som i princip alla borde ha skjutit eller vara kompetenta med åtminstone. Väldigt enkelt att bli kompetent med, det är bara i magasin, mantelrörelse och kör. Här modellen har dessutom ett Vortex rödpunktssikte också, så det kommer nog bli en rätt rolig dag när vi lär oss att hantera den här. Då kör vi 10-22 här, första serien. Den här gången i alla fall. Alltså det är en så jäkla roligt gevär att skjuta. Man tänker inte liksom på hur många skott man faktiskt drog iväg. Där var fem. Vi får se om jag har tillräckligt bekantskap med vapnet för att klara av det här. Eld! Par. Det är en väldigt bekväm plattform när det kommer till att skjuta fort och att skjuta två skott, två snabba skott efter varandra, inga som helst problem. Jag tycker väldigt bra om den här plattformen. Alltså, kort, enkelt att röra sig vid, rödmuntryckligt gör det, nästan fuskigt enkelt. Trots att det har regnat under natten så hade jag tänkt att köra lite knästående, som tur är jag har teflonbehandlade byxor för 5-11. Så nu sätter vi igång. Det kändes inte ens som 5 skott. Man tror att det ska kännas som 5 skott att man kunna hålla räkningen precis som man gör med precisions- eller fältvarv. Nej. Kändes som betydligt fler. Alltså, avtryckan är fantastisk på den här, framförallt med rödpunktssiktet som det är så lätt att sikta också, så nu får vi bara hoppas att jag träffat någonting. Är det någonting som har cementerat mitt beslut att skaffa en Ruger 10-22 så är det min tur på skjutbanan med den här. Enkel att skjuta med, träffsäker, går att skjuta snabbt om man vill det. Kanske inte det bästa för vapnet då, men ändå riktigt jäkla trevlig och dessutom den, jag skulle säga att den har, efter första avtrycket så har den helt klart förtjänat sitt rykte.